Hej Caspian. Hej. Är det regnväder idag? Ja. Tror du att det ska bli åska va? Ja. Det ska ju alltid blixta när det är åska. Då ska det blixta. Det ska det alltid så. Är du rädd för åskan och blixten? Jag tror jag inte kommer vara det idag. Kanske jag blir rädd. Jag vet inte. Du, vad ska vi gå på för affär då? Dollar står. Men först ska vi se något som kostar dollar. Först ska vi se det. Mm. Ska vi se om vi hittar något sugrör som är rosa? Ja. Och sen ska vi se om vi hittar något godis. Mm. Ösgodis. Mm. Det finns godis i dollar. Finns det godis? Ja, vi får se. Det står dollar på den där affären. Där uppe står det. Mm. Där uppe. På skylten där. Kolla på skylten. Kolla en anka. En till. Här finns en till. Här finns en samma. Ah, gul. Vill jag ha nu. Nu vill jag köpa gul. Vill jag ha. Ja, vad är det fin, Selina? Mm. Vad är det för något? Har du sett? Det är som en drake. Jag plågade den, fast den var inte så rolig. De är bara tråkiga, de här. Det är som vattenspridare. Man ska stoppa in den här vattenslangen och så sprutar ut vatten i dem. Ska man stoppa in vattenslang här? Ja. Pappa, jag vill plåga den här. De här ploppisarna hårda eller? Får testa. En ploppis! Funkar det? Ska där om du ska öppna sig? Ja, jo, jag måste trycka på knapparna här. Då kan du öppna sig. Där då. Vad du köpt för godis här? Du köpt de där. Va? Ja. Vad är det här, Benna? Det är nog utklädningskläder om något slag. Man kan klä ut sig till de där. Vilken K3. Kanske några dans. Godis. Oj, håller upp och ner. Oj, jag tänker om du trillar ut. Inte har jag ut den. Inte har jag ut. Jag lockar på. Vad är tur det?